Jag har också bjudit in Cecilia Wikström som sitter en bit härifrån. Hon är EU-parlamentariker, folkpartist och eh, jobbar också med den här frågan i EU-parlamentet. Välkommen hit. Tack så mycket för det. Eh, vi kan väl också säga att framför er båda så finns det eh, böcker och litteratur som beskriver de här otroliga dramatiska berättelserna som där din i en men det finns ju många, många fler. En av de starkaste tycker jag är Bilal som är där. Det är alltså en italiensk journalist som har klätt sig till flykting. och beskriver inifrån hur det är. Så Den kan jag varmt rekommendera. Cecilia Wikström, hur tänker du? när du lyssnar? Ja, man blir ju rörd först och främst. och att du har kommit hit, att du klarade hela resan. Jag har ju sett kistorna. Jag har varit med på de här begravningarna. Jag har sett... Nöden och lidandet. Och jag har varit, sett de kanske värsta men också de bästa flyktinglägren mm. i Europa. runt om Du nämnde Sicilien, Malta, i Grekland. och så vidare Jag har sett människor som står bokstavligen skakar galler och skriker ut oss. Vi är inte kriminella, vi har bara sökt asyl. Mm. Och det är såna förtvivlade personer som vi alla vi europeer alla våra 28 länder, är ju bundna. Av Genève-konventionen om flyktingens rätt och ändå ser vi de här förfärliga bilderna. Mm. Jag menar något som att Syrien är om man bara tar det ett land där kriget aldrig verkar ta slut, det är nio miljoner människor som lika många som i Sverige som flyttar sig. Mm. Det är en annan stor grupp, men det är Sverige och Tyskland som ändå tar emot förhållandevis till sin befolkning flest. Men alltså, alla man... länder i EU är ju beredda att göra det. –Men är Men... de verkligen det? Ja, Alla har skrivit under. Vi, ja. vi blev färdiga 2013 med det gemensamma asylpaketet. Mm. Så Alla är redo. Men det är precis som för 130 år sedan när svenskarna, 25 procent av vårt lands dåvarande befolkning flyttade till USA. Mm. Amerika. Då, då gick de den upptrampade stigen till Minnesota. Och det är precis så med Syrienflyktingarna. Känner man några i Sverige några i Tyskland ja, då är det dit man åker. Men du, Hur är det med de öppna gränserna? Vi talar ju väldigt mycket trots mm. allt om ett ganska slutet Europa. mot omvärlden. Du säger att alla har skrivit på, men hur många i praktiken får komma hit? Det är ju flera sorters flyktingar. Nu har du blivit kvotflykting och det är alltså UNHCR, ett FN-organ som har utvalt dig till att bli det. Mm. De flesta blir ju inte det utan de allra flesta tar sig ju till Europa på fullständigt livsfarligt väg mm. och på ett olagligt sätt mm. med hjälp av de här förfärande människosmugglarna som är fullständigt skrupelfria. Mm. Och Pratar du om syrienflyktingarna så hörde jag bara häromdagen två flickor som sitter fast i Turkiet. Prislappen är nu 20 000 euro per person för att ta sig till Sverige. Mm. Ingen har så mycket pengar. Vad är lösningen? då? För En sak är att man skriver under, men det här fortsätter. ju hela tiden. Men, men det är, det är liksom olika saker. Asylpolitiken nu bygger på att man tar sig till Europa för att här söka asyl. Mm. Jag menar att det inte håller. Nej. Utan Vi måste nu ta nästa steg i asylpolitiken och etablera kanske tillfälliga kontor redan i de här gigantiska flyktinglägren som vi nu ser i Turkiet, i Libanon i Jordanien. Där man kan söka asyl? Där folk skulle kunna komma utan att sätta sig på de här båtarna och säga mm. jag är från Syrien det här är min situation och då skulle vi kunna utfärda humanitära visum till EU. Och Då är det till alla EU 28 länder Men Nu låter det här väldigt bra. Men i praktiken, mm. vad tror du? Jag tror, tror att det kommer att bli så. För vet du, att De började med det gemensamma asylpaketet, alltså att harmonisera hur det ska se ut när mm. flyktingar kommer till de olika länderna, 1999. Det tog några år, men vi lyckades förra året. och Jag ledde parlamentets mm. kring parlamentets arbete det. Mm. Och det är nu ute för implementering, så det är långt ifrån färdigt, men det är ett steg på vägen. Och vad tänker du Adana när du lyssnar? Du följer ju det här dramat naturligtvis. Mm. Och du ser de här båtarna och du vet hur det känns. Mm. Hur långt tid tror du att, hur många fler människor kommer gå under mm. innan det här tredje Ja, det är precis som Cecilia berättade här. Det är bästa lösningen är att man hjälper flyktingarna redan när de är mm. där på flyktingsläger när de tar sig, försöker ta sig till eller hamna i händerna på de här smugglarna. Samtidigt så ser man att främlingsfientliga krafter växer i Europa. Vi har snart ett EU-val eh, där just främlingsfientliga partier och EU-kritiska partier blir större och större. Tror du på det här som att det kommer bli så här att, att Europa eh, kommer ta, bli generösare och ta emot fler människor? Nej, jag tror inte. Jag, jag är lite pessimistisk här eh, eftersom. Som du nämnde nu växer främlingsfientliga partier växer och växer mm. över hela Europa. Mm. Och Om de kommer till makten så blir det inte enklare att vara generös. mot mm. vad, vad, vad tänker du? Jag, jag ser ju det. det är ju min dagliga verklighet. Ja. Jag arbetar med Marine Le Pen, och Jobbik och Flamsk mm. Belang. Och alla de här. De är förfärande. men det är stärker ju också min vilja och andras vilja att erbjuda dem motstånd mm. och jag tror ju att ljuset är starkare än mörkret och jag tror att faktiskt kärleken är starkare än hatet så men, vi måste men då, våga hur tro. Länge det. till tror du de här båtarna kommer gå på det här sättet för ja. det handlar ju också om att om det snabbt måste ganska snabbt till en lösning. Ja, redan nu kan ju länderna ta emot kvotflyktingar. Gör de och gör ju inte det? som Vi skulle önska. Alltså vi från parlamentets sida har vädjat, vår kommissionär mm. har vädjat men, men länderna är ju bundna av Genèvekonventionen politik, men De säger att ska vi ta emot flyktingar, men inte här. Nej, och och inte låt någon annan göra Det och, så det är det vi måste kämpa mm. med, att faktiskt få människor att ta sitt ansvar. Därför att det, det är det som krävs av oss, att vi har en human flyktingpolitik och inte bygger ett fort Europa, mm. utan ett Europa som är öppet mot omvärlden. Det är, låter bra. Låt oss hoppas att ljuset är starkare än mörkret. Tack så mycket för att du kom hit och berättade din historia. Vi behöver påminna oss om att det inte är bara bilder av massor med människor, utan det är individer där varje person har sin historia. Lycka till med ditt arbete. Tack så mycket. Tack, Tack ska du ha. Lycka till med ditt arbete också. Tack för det.